Tjenare godingar, här ser ni mitt studiematerial som jag håller på att kolla igenom. Ja, inte allting, men det är några böcker som finns här på min plats. Jag kommer precis tillbaka från Work Party där jag har hjälpt till med att typ få bort spindelväv från utan, alltså från utsidan av fönstren och från fönsterramarna, fönsterkarmarna. Och det har varit nice. Jag har lyssnat på en fantastisk bok som heter Dirty Glory av en pastor som jag har glömt bort vad hans namn är. Men han gick igenom massa olika häftiga grejer som har hänt i och genom det bönemovement, den bönerörelse som jag har startat. Han har startat 24-7, 24-7 the movement. Ja, jag kan inte prata svenska idag. Men det spelar ingen roll. Så väldigt intressant bok. Extremt bra bok om man vill läsa om fantastiska grejer som Gud har gjort. Han gick igenom någon väckelse i norra Storbritannien. Som, alltså där folk innan de kom till mötena bara omvände sig till Gud. Och ja, det var helt otroliga grejer som hände på de olika platserna. Så Dirty Glory, läs den boken. För övrigt idag så har vi haft som vanligt 8 o'clock på morgonen. Det var Simon som ledde den. Alltså en av pastorerna här. Och det var grymt. Vad hände då? Ja, vi typ mötte med Gud. Hello, Zyla. Hello. I'm doing my vlog. Say hi to YouTube. Hello. Så efter det så hade vi vår första lektion. Som var med pastor Clive. Och då talade vi om Israel faktiskt. Hans fru är över i New York och är på en typ böne Israel konferens och hon var den enda engelsman. Oj, förlåt. You lie? Sorry. Hon är den enda engelsmannen där på campus då. Så hon åkte över dit här om veckan. Så hon kunde inte ta vår lektion nu idag, så pastor Clive hade den istället och vi gick snabbt igenom frälsningshistorien. Egentligen Gud ville ha en relation till människan. Människan gick sin egen väg på grund av att valde det som var fel i Guds ögon. Och ville inte ha med Gud att göra. Och hur Gud alltså, försökte få komma tillbaka till relationen till sitt folk. Och genom hela gamla testamentet och genom Israels historia. Det finns mycket att säga där och ja. Det var en väldigt bra överblick som vi fick idag av pastor Clive helt enkelt. Vidare idag så hade vi en lektion, eller två lektioner faktiskt, med en kille som heter Andrew från Worthings församling. Och han snackade om först ateism. Alltså att folk tror att det inte finns någon gud. Man kom fram till att de flesta är ganska nära agnostiker istället, för att de är fortfarande öppna för Gud även fast de inte kanske medger det. Gick igenom lite hur de tänker, vad de tror på och hur man på ett bästa sätt kan bara visa kärlek mot de människorna och leda dem till Jesus genom det. Och några vittnesbörd från folk som hade varit ateister och sen kommit till tro på Jesus. Den andra lektionen handlade om New Age, vad New Age är. Att det ursprunget av New Age kommer från okkultism och det ser vi mycket om i Bibeln och speciellt i både gamla och nya testamentet, att man inte ska hålla på med sånt, att det är avgudadyrkan och att det säger egentligen att du kan göra precis vad du vill bara du inte gör någonting ont mot någon annan person eller bara du inte bryr dig om vad någon annan person skulle. Alltså, bara du inte är taskig eller dum mot en annan person så kan du göra vad du vill själv. Men oavsett om det är positiva grejer i dina ögon eller mina ögon eller negativa så, alltså för Guds standard så är det fel att leva i ett sånt liv där fokuset bara blir på att jag ska uppleva något form av andligt. För all form av andlighet som är utanför den levande guden, utanför kristendom, utanför Bibelns sanning, är av den onde, är av djävulen. Och det är genom honom som, och till honom man tillber, och det är genom honom som, ja,
det är honom man lever för om man inte lever för Jesus. Och där ser vi ändå mer vikten av att känna Jesus, att älska honom, att följa honom. För det viktigaste i, alltså Jesus sammanfattar det viktigaste i hans undervisning och säger att det viktigaste är att ni älskar mig med allt ni är och har. Alltså hela er kraft, hela ert förstånd, av allt ni är och har, och älska er nästa så som ni älskar er själva. Så kärlek är i centrumet och fokuset, och relationen till Jesus är extremt viktig. Efter det så hade vi en typ en och en halv timme med pastor Eric som precis kommit över från Amerika. Han kommer gå crosswalk i London, alltså med ett kors, och så kommer vi gå efter honom imorgon och Saturday, lördag. Och det kommer bli helt häftigt, helt fantastiskt. Så han snackade om att vara frimodig för Gud och att började gå igenom apostlagärningarna och hur viktigt det är att inte bara ta in allt med, alltså ta in Guds ord, utan faktiskt leva ut det också, och att leva som apostlarna gjorde, och vara lärjungar som tränar lärjungar och vara frimodiga för evangeliet. Sen käkade vi fantastisk lunch. Jag är på köks ansvar idag, så jag har fixat och donat och grejat. Efter det så hade vi work party i princip. Och nu ikväll så kommer vi ha ett möte med pastor Eric där han kommer predika. Och ja, vi har ingen aning om vad som kommer hända, men Gud vet. Så det kommer bli grymt. Det är allt som jag har att säga idag. Jag kommer försöka fokusera innan dess på att skriva klart min essay. Och ja, vi får se hur mycket jag hinner. Jag ska bli klar idag. Fantastisk bok kom i brevlådan idag. Halleluja. Det här är en otrolig bok. En av klassikerna i kristen litteraturhistoria. Så, jep. Nu ska jag dricka te, läsa kanske och skriva. Och sen så är det dags för om typ 25 minuter att springa iväg till köket igen och hjälpa till med kvällsmaten. Gud välsigna dig. Lev i seger som vanligt. Ha det gött.